Vi är tillsammans med Ida Värdeborn som är kyrkoherde i Vinslövs församling. Och vi har några frågor till dig, Ida, om det här nya projektet här i Vinslöv som heter Kyrkans hus och som församlingen står bakom. De har byggt en helt ny byggnad in till den gamla prästgården. Och snart är nu prästgården i sig också färdigrenoverad. Hur kommer det sig att Svenska kyrkan i Vinslöv satsar så här stort? Vad är själva visionen med de här två byggnaderna? Ja, för oss är det viktigt att kunna vara en ledande församling där vi kan göra det som vi är kallade till att göra. Fina gudstjänst, att bedriva undervisning, mission och diakoni. Och det här nya byggnaden och renoveringen av prästgården ger oss möjligheter att kunna arbeta på ett gott sätt, tänker jag. Det gamla församlingshemmet där hade sina problem med luft och så vidare, så att det var i så stora renoveringsbehov att vi menade att det var bättre att satsa på att renovera upp prästgården och bygga en tillbyggnad till denna. Så utnyttjar vi våra lokaler på ett bra sätt också, tänker jag. Så fort kyrkans hus var klart i förra våren 2020 så startade man renoveringen av prästgården med en gång. Hur kan du kommentera det på något vis? Varför blev det så smidigt? Ja, det är ju ett projekt i två steg och som har väldigt tydligt ihop. Så att när vi såg att det började bli färdigt här i den nya tillbyggnaden så var det viktigt att ta nästa steg så snabbt som möjligt. För att det är viktigt för oss som församling att komma igång i våra nya lokaler. Inte minst för personalen också som har haft kontorsutrymmen i rum som har varit svåra att arbeta i på olika sätt och vis. Så att som arbetsmiljö så tänker vi att det här kommer bli mycket bättre för oss också. Vilka är det som kommer att arbeta i det här nya huset nu? Vad är det för verksamheter som kommer att finnas här? Här kommer det vara i stort sett hela arbetslaget kommer att ha sina arbetsrum här i den nya tillbyggnaden och inne i prästgården som jag har bakom mig här. Så att till och med pastorsexpeditionen kommer att flytta hit till prästgården. Så att vi finns tillsammans i samma lokal, samma rum. Vi blir lättare att hitta och vi kan lättare samarbeta också genom att vi finns i samma hus tillsammans. Barn- och familjeverksamheten kommer att ha sina verksamhetslokaler här nere på bottenplan. Så här kommer det springa en massa barn och föräldrar upp och ner för trapporna här. Ser vi framför oss hur det kommer vara. Pastorsexpeditionen kommer att ligga här bakom mig också inne i prästgården. Och här i den nya tillbyggnaden finns våra två stora salar där det kommer att vara körverksamhet. Vi kommer att ha samtalsgrupper, vi kommer att samla många människor eftersom de här två stora salarna kan göras till en ännu större sal. Så att vi har goda möjligheter att vara en församling nu och göra just precis de sakerna som vi längtar efter att kunna göra tillsammans. Jaha, då är vi här i den nya kyrkans hus i Vinslöv. Och här har vi med oss Andreas Månsson som är stiftsingenjör på Lunds stift. Och vi har Micke Lindberg som är byggare och som har varit den som har utfört det här projektet kan man säga. Ni är ju väldigt nära slutet av den här renoveringen av prästgården nu. Hur känns det? Det känns väl skönt att vi börjar närma oss slutet nu. Det har ju varit en rätt så lång process för församlingen kan man säga. Från de första idéskisserna och fram till att vi nu står här i den ena halvan som redan är färdigbyggd och väntar på sista etappen. Så det är kul att se resultatet av det vi har jobbat med så länge. Ja. Att renovera en prästgård från slutet på 1800-talet. Och det är ju säkert en väldigt annorlunda grej mot att bygga ett helt nytt hus förstås. Och vad är det något särskilt som ni har varit tvungna att ta hänsyn till? Det är ju alltid saker som man inte vet på förhand när man öppnar en vägg, river en vägg, ska ta nya dörrhål och fönsterhål. Det är just den biten, men jag tycker här har inte varit några större konstigheter egentligen. Utan man har byggt som man har gjort under alla år. Andreas,
Kan inte du bara lite kort beskriva projektets uppstart och hur det började för din del? Ja, jag blev egentligen inkopplad för rätt så många år sedan nu i samband med att församlingen hade tagit fram eller låtit ta fram en första skiss över till församlingshem. Men det visade sig rätt så snart att den skissen byggde på en väldigt stor tillbyggnad som egentligen blev alldeles för dyr, tyckte man. Så att vi började med att göra en ny, lite mindre modell av byggnaden, en ny ritning som vi tog fram. Och lät in offerter på den, och även i det fallet tyckte vi kanske att det låg lite över vad man hade väntat sig. Och sen tog vi fram en tredje ritning, och det är egentligen den ritningen som är grunden för det här bygget som vi står i idag, kan man säga, som blev det slutgiltiga. Hur gick dina tankar om hur du ville utforma den nya delen? Vår tanke är väl att prästgården är rätt så stor och gedigen byggnad som tar mycket plats i Vinslöv, och vi tycker det är viktigt att ett nybygge inte ska stjäla för mycket fokus ifrån det. Så att när vi utformade det nya bygget har vi försökt att göra det rätt så lågmält i sin utformning, utvändigt framförallt. Det är rätt så dova färgtoner och också lite lägre höjd på huset i sig. Så att det ska upplevas nästan som en länga till den stora pampiga mittbyggnaden istället. Var det några särskilda regler med K-märkning och sådana saker som du var tvungen att ta hänsyn till? Eller? Det här huset är ju faktiskt inte K-märkt, men man har ju ändå haft ett ansvar på något vis att få det att stämma överens med gammal bebyggelse. Och det är vi ju rätt så vana vid inom kyrkans värld i mångt och mycket. Så att vi har givetvis tagit hänsyn till de kulturvärden vi ändå kan se i den befintliga prästgården. Det har vi gjort så gott vi kan. Ja, jättefint. Jag kan säga från personalens sida att vi är väldigt imponerade över att tidsplanerna för de här båda projekten, om vi kallar det det. Att hur gör man för att upprätta en tidsplan som håller i ett sånt här projekt? För det nya huset, nya delen, den följer ju väldigt strikt de planer du har lagt upp, förstår jag. Ja, det vill ju till att man gör. Vi börjar med att göra en beräkning på vad ska det kosta, alla momenten ska kosta. Och där får vi fram ett antal timmar som ska göras. Och sen får vi då planera in efterhand. Man får tänka sig hela byggprocessen, lägga upp det vecka för vecka. Hur mycket folk behöver vi ha respektive vecka för att göra de moment som vi har tänkt och räknat med att vi ska göra. Sen är det ett levande dokument som hela tiden förändras. Man ser ju lite grann att jag har det här momentet. Det tog ju lite längre tid än vi hade tänkt och hoppats på och räknat med. Nästa moment gick fortare. Så därför rör det sig lite grann fram och tillbaka hela tiden. Men det är väl så man går tillväga helt enkelt. Man får lite gissa, men timmarna som vi räknar ut från början, det är de som står till grund för det. Andreas, prästgården, det har ju varit lite si och så med isolering och uppvärmning och sånt av det gamla huset som det ofta är. Kan du beskriva lite hur har man kunnat förbättra det nu med den nya ombyggnaden? Ja, nu så har vi till exempel inrett hela ovanvåningen på prästgården. Tidigare så var det ju vissa delar som var oinredda. Och i de delarna fanns det ju ingen isolering alls egentligen, vare sig i yttertaket eller i mellanbjälklaget, det som blev golvet idag. Så nu har vi ju isolerat hela taket på byggnaden, vilket gör att den värme som har läckt upp där genom åren stannar kvar där och tas tillvara på ett helt annat sätt nu. Istället för att släppas rakt ut och elda för kråkorna. Har man kunnat återanvända någonting av det byggmaterialet i det gamla huset? Ja, stommen förstås. Men vi har försökt bevara så mycket delar vi kan. Men det är ju alltid en diskussion det här mellan vad som är lämpligt för verksamheten, vad som fungerar, vad är praktiskt, samtidigt vad som är estetiskt. Men vi har försökt att behålla så mycket innerdörrar till exempel som möjligt, där vi inte har särskilda krav på ljud eller brand och liknande. Men även de stora pampiga fönstren och liknande tycker vi synd att byta ut. Och även golvskikt och annat har vi försökt bevara så gott det går. Har man kunnat tillämpa något hållbarhetstänk i det här projektet? Ja, men det tycker vi väl ändå att vi har gjort. Vi har ju försökt att föreskriva mycket förnyelsebara material. Till exempel så har vi ju gillat att använda träfiber eller cellulosafiber som isoleringsmaterial istället för mineralull som kanske är det klassiska, om man får uttrycka sig så, som man använder i många byggprojekt. Ja, Micke. Ombyggnaden av prästgården och renoveringen här, den har ju hållit på sedan i juni 2020, det vill säga förra året. Och tagit något längre tid än beräknat. Vad beror det på? Ja, det skulle du fråga han som räknade från början.
Nej, men det, vi hade ju en väldigt lång rivningsprocess. Mm. Rivningen tog längre tid än vad vi nog hade räknat med. Och det är ju framförallt ovanvåningen. Bottenvåningen är det inte så mycket som rivet. Det var väl en stor bov redan från början egentligen. Det tog lite mer tid än vad jag trott. Sen är det ju, som man säger, många bäckar små som gör att det drar ut lite på tiden här och lite på tiden där. Har ni haft problem med pandemin och så att folk har varit tvungna att sjukskriva? Inte jätte, vi hade väl lite grann här i mitten på hösten. Då var det några stycken som var frånvarande för säkerhets skull. Sen hade vi tre som hade varit hemma med problem med axel samtidigt. Och det är ju, ja. Så att det påverkar väl lite grann. Men i det stora hela så ska jag inte skylla på någon pandemi. Nej. Det gör jag inte. Det är ju skönt. Och nu vet ju inte jag hur avtalet ser ut. Men har det påverkat någonting, den ekonomiska biten, det här att det drar över tiden lite grann? Eller? Det gör det ju alltid. Mer eller mindre. Den biten är, eftersom vi inte är riktigt färdiga, så är vi inte färdiga med den här. Så var den slutar, det vet jag inte idag. Ja, och sen lite till er båda här nu då. Då får ni ju välja vem som vill svara. Ja. Vem av er två har sista ordet om, eller hur, det behöver göras ändringar utifrån den ursprungliga planen eller riktningen? Andreas. Vissa frågor kanske. Ja. Jag tycker det var rätt så bra att komma överens faktiskt om vad som är den bästa lösningen. Jag känner att vi har rätt så bra sätt, stor samsyn på hur man löser och vilka frågor vi har haft som är dykt upp. Ja, absolut. Det har ju mer varit ett resonemang än att få sin vilja igenom, vill jag nog påstå. Har det funnits många praktiska problem eller kompromisser och särskilda anpassningar som har ställt till det? Det har väl dykt upp lite nya önskemål ibland kanske från församlingen efterhand och byggprojektet som vi inte har haft med oss från början i ritningar och sånt här. Som till exempel specialdesignade pappersmedkast från plan 2 till plan 1 och annat. Å andra sidan så har vi ju alltid hittat en lösning för det, så att det mesta har vi kunnat lösa på ett väldigt smidigt sätt. Ja. Vi ser det som en möjlighet, inget problem. Ja. Det låter ju väldigt bra det här. Är det något mer som någon av er vill säga som komplettering till de här frågorna? Ja, jag vill ju bara säga att jag är väldigt tacksam för att vi har fått möjligheten att överhuvudtaget vara med här och bygga det. Det har varit fantastiskt roligt från dag ett. Och nu har vi ju faktiskt varit här i, vad blir det? Ett år och tre månader eller någonting. Ja, Andreas. Nej, men jag är ju glad för det här projektet därför att det ligger rätt så väl i linje med det här lokalförsörjningsplansarbetet som alla församlingar och stift ska ta sig an i. Just det här att kunna optimera sin verksamhet och kanske banta ner sitt byggnadsbestånd lite grann och se till att de hus man äger används nästan till 100% istället för att man har mycket större byggnader som står och värms men nyttjas betydligt mindre. Och sen är också väldigt glad för att vi har lyckats hitta en väldigt bra byggfirma som vi har haft stor förtroende för under hela den här processens gång. Det har varit jätteroligt. Ja, då får jag tacka er två så mycket för den här fina informationen. Så. Tack. Ja, tack. Vinslövs församling har ju även haft en hel del förändringar när det gäller personalen. Och de ska ju få plats här nu tillsammans med de verksamheter som bedrivs här. Har prästgården kunnat anpassas i förhållande till det och i så fall hur? Ja, det kan man säga. Den stora förändringen är ju som sagt att vi sitter i samma hus allihop. Och det innebär ju att vi har fått flera arbetsrum i prästgården. Och de flesta har sina arbetsrum på ovanvåningen i prästgården. Och då att pastorsexpeditionen flyttar till prästgården där den egentligen har varit en gång för länge, länge sedan. Det fanns ju redan från början ett arkiv till exempel i prästgården, vilket är väldigt tacksamt eftersom vi har många handlingar som måste bevaras inne i brandsäkra och trygga arkiv. Så att det var en god lösning på det hela. Sedan så i ett arbetslag så är det ju normalt att det finns människor kommer och människor går och så blir man ledig av olika anledningar, föräldraledighet eller tjänstledighet för studier eller någonting annat. Så de stora förändringarna är ju att vi har haft mycket, en del vikarier in och några som kommer tillbaka och så vidare.
Sedan har vi också gjort en liten förändring i vaktmästarsidan, hur vi arbetar där, som vi tror kommer att bli riktigt bra framöver med en arbetsledande vaktmästare som tar ett övergripande perspektiv över kyrkogårdar och fastigheter. Den före kyrkoherden bodde ju i prästgården hela sin tjänstgöring här. Ska du och din familj också flytta hit nu då? Nej, det ska vi inte. Vi mår så bra där vi bor och har det så gott där. Så det vill vi inte göra. Däremot är jag väldigt glad över att vi kan använda prästgården på det här positiva, fina sättet. Och det är ett mycket bättre sätt att använda prästgården till än att jag och min familj skulle bo där, tänker jag. Okej. Inflyttningen för personalen, den kommer att ske successivt under våren. När tror du att församlingsborna kan få komma hit på ett första besök? Kommer det bli en invigning till exempel? Ja, vi lever ju under en tid när det är väldigt svårt att göra planer överhuvudtaget. Jag längtar efter att vi har våra verksamheter igång och att församlingsborna kommer hit. Och vad det lider så kommer ju pastorsexpeditionen att finnas här i prästgården så att man får komma hit. Men vi tar det lite långsamt och vi har lärt oss nu efter att ha satt datum och tror att saker och ting ska bli av ett visst datum att inte säga några datum längre utan någon gång under våren så hoppas vi att vi på riktigt kommer kunna öppna upp. Och visst kommer vi att ha en invigning. Vi hade ju tänkt att vi skulle inviga den här första delen av huset av tillbyggnaden för länge sedan men det blev ju inte av på grund av smittspridning och pandemi. Så att när vi känner att vi finns i en trygg omvärld på nytt då ser vi också fram emot att bjuda in till en stor invigning och att alla får komma hit och titta hur det ser ut i våra lokaler. Det ser vi fram emot. Till sist, hur känns det nu när allt är klart? Är du sugen på nya projekt som ska sättas igång? Jag är sugen på att bygga församling. Nu har vi byggt väldigt mycket fastigheter och det är klart att vi inte är riktigt färdiga med det. För så länge man har hus så har man någonting att göra. Men nu har vi byggt goda förutsättningar för att kunna fortsätta att skapa innehåll i församlingen. Och det är det som jag verkligen längtar efter och brinner för att möta församlingsbor och verka tillsammans. Tillsammans för Guds rike helt enkelt. Det låter jättespännande. Tack ska du ha, Ida. Tack.